Uppgift nummer 15, i koordinatsystem är grafen till en funktion utritad. Bestäm med hjälp av grafen för vilka värden på x olikheten y är större än eller lika med 2. Betyder y är här. Kanske ta en annan penna där. Här, y är 2. Så det vill säga, den pratar vi om, alltså den här pratar vi om. Och då pratar vi x-värde på dem. Alltså från den punkten. Det är för mycket nu. Jag tar bort en gång. Från där punkten till den där punkten. Så. Och punkten på den, x på den är ungefär 0,5. Så här skulle jag skriva här. X är större eller lika med 0,5. Men mindre eller lika med 0,3. 0,6 kanske där. Nej, 0,6 är sen 3,3, inte 0,3, 3,3. 3,3. Så.